ska vi titta på vilka som är avtalsparter. Och vi kommer nämna ett antal begrepp. Och som vanligt inom juridiken så är begreppsförståelsen och förmågan att använda korrekta begrepp i korrekta sammanhang av stor betydelse, kan man säga. Om man tittar på kunskapskraven så är det ju så att det förtydligas där vikten av att man faktiskt kan använda rätt begrepp i rätt sammanhang. Och beroende på hur säker man är i användandet av sina begrepp, desto högre är ju förutsättningarna, eller desto större är sannolikheten att man kommer högt upp på betygsskalan. Så se till att lära er begreppen. Rättssubjekt, avtalsparter. Det är alltså rättssubjekt. Och ett rättssubjekt kan antingen vara en fysisk eller en juridisk person. En fysisk person, det är ju du och jag som personer, som mänskliga varelser. En juridisk person är en påhittad, konstruerad lösning för där det inte ska vara en fysisk person som är parten i ett avtal, exempelvis. Och det kan vara ett aktiebolag. Ett aktiebolag är ju ett exempel på en juridisk person. Vilket ju då betyder att den juridiska personen kan ingå avtal. Det är alltså inte bara vi som människor som kan ingå avtal. Så att jag som fysisk person kan ingå avtal med ett aktiebolag. Och då är det inte aktiebolagets ägare som jag ingår avtal med, utan det är aktiebolaget i sig. En juridisk person måste dock företrädas av så kallade företrädare. Och en företrädare, det är en fysisk person som innehar en viss ställning inom den juridiska personen. Aktiebolaget är ju en väldigt vanlig sån här form av juridisk person. Därför tittar vi på, exemplifierar vi med det. Till exempelvis då i ett aktiebolag så är det bland andra styrelsen som är den juridiska personens företrädare. Så styrelsen, vanligen i sin helhet styrelsen, kan alltså ingå avtal. Sen så kommer vi, när vi tittar på aktiebolagsrätt, så kommer vi se att det inte bara är styrelsen som kan göra det. Det är väldigt opraktiskt om det bara är styrelsen som grupp som kan ingå avtal. För att ett aktiebolag exempelvis, eller vilket bolag som helst egentligen, som är en juridisk person, måste ju kunna ingå avtal snabbt och smidigt. I ett aktiebolag så kan exempelvis även i vissa fall verkställande direktör får ingå sådana avtal. Eller ska man delegera det här neråt i ledet så att man utser någon person, en särskild firmatecknare som får gå in och träffa avtal som då blir bindande för den juridiska personen. Men det här, det är en annan del som vi tittar på när vi pratar om aktiebolag. I associationsrätten heter ju det arbetsområdet. Rättssubjekt och ställföreträdaren måste ha rättslig handlingsförmåga. Ytterligare då ett väldigt centralt begrepp. Och det här ska vi skilja ifrån begreppet rättskapacitet. Rättslig handlingsförmåga, det är då en fysisk och juridisk persons förmåga och juridiska behörighet att ingå bindande avtal. Om man har detta, om man har rättslig handlingsförmåga, då är man, då kan man vara avtalspart, kan man säga. Om man saknar rättslig handlingsförmåga, då får man inte vara en avtalspart. Och här finns särskilda regler. Till exempel för fysiska personer så gäller det att man, är man yngre än 18 år, så har man inte rättslig handlingsförmåga. Också en sanning med viss modifikation, för framförallt ifrån 16 år uppåt så har man talerätt i rätt så mycket, vilket betyder att man kan faktiskt få besluta om exempelvis vilken skola man ska gå på och sådana här saker. Ja, det får man faktiskt från tidigare åldrar också, men ju äldre man blir och ju närmare 18 man kommer, så successivt så får man mer och mer rättigheter faktiskt inom den rättsliga handlingsförmågan också. Och det är också så att som 16-åring exempelvis, om man tjänar egna pengar, så kan man ingå avtal som involverar betalning med de pengar som man själv har intjänat, som ett exempel. Men annars är ju huvudregeln
För att få ingå, om vi ska ha en huvudregel för fysiska personer, så har man rättslig handlingsförmåga från den dagen man fyller 18 år. Så, det är huvudregeln. Rättskapacitet då, vi skulle skilja det från rättslig handlingsförmåga. Och det gäller alla fysiska och juridiska personer och det är en förmåga att ha rättigheter och skyldigheter. Så att även om man inte är som fysisk person 18 år så kan man ha rättigheter till saker. Givetvis har man ju det. Man har massvis med rättigheter i samhället trots att man inte är 18 år. Och man har också skyldigheter. Man måste följa lagen, man måste gå i skolan och så vidare och så vidare. Även om man inte har rättslig handlingsförmåga så har man alltså rättskapacitet. Men när vi pratar om avtalsparter, då är det framförallt rättslig handlingsförmåga som är det centrala begreppet. Rättskapacitet är inte lika viktigt här, utan fysiska och juridiska personer som har rättslig handlingsförmåga har möjlighet att vara avtalspart. Och den juridiska personen då måste företrädas utav företrädare som är fysiska personer men agerar på grund av en viss ställning inom den juridiska personen. Och binder då inte sig själv utan binder den juridiska personen i avtalet.